I den här kursen kommer du att lära dig hur du gör ett tennarmband med material som tenntråd, renskinn och renhornsknapp. Tennarmband är ett hantverk med anor från vikingatiden i Sverige. Idag är tennarmband trendigt och kan bäras till vardag och fest. Vi på Pewter of Sweden säljer material för att göra tennarmband. Vi kommer att gå igenom hur du steg för steg gör ett tennarmband utifrån ett startkit som går att köpa av oss på pewterofsweden.com. I startkittet finns tenntråd, skinnremsa, skinnsnodd, renhornsknapp, synål och stjärnål, fiskelina och falsk sentråd. Lim är valbart. Börja med att mäta handleden. Mätt upp 6 trådar som är ungefär 10 cm längre än handleden. Andra tillbehör som kan vara bra att ha är en tyngd eller klämma till flätningen, avbitare eller sax till tenntråden och en annan vass sax till skinnet, fingerborg, tandpetare för att stryka ut limmet, linjal och måttband. Dela upp trådarna 2 och 2. Fläta genom att korsa de yttre trådarna över och sedan samma från andra sidan. Dra ordentligt i trådarna och håll dem åt sidorna så att flätan blir tajt och jämn. Håller du trådarna neråt så blir flätan lösare. Korsa inte de två trådarna. De ska löpa parallellt. Sträck lite på flätan när den är klar. Klipp skinnremsan 1 cm längre än handledsmåttet. Mät 15 mm från varje ände och dra ett streck på baksidan av skinnet. Klipp sedan upp så att flätan kan träs in. Klipp inte för mycket.
Nu ska du limma fast flätan. Börja med att limma fast ändarna och klippa av flätan ungefär 2 mm nedanför skinnet. Du kan också klippa innan du limmar om du föredrar det. Se till så att flätan och skinnremsan är lika långa. Stryk ut limmet till ett tunt lager på baksidan av armbandet. Tryck fast flätan på mitten av skinnet. Låt sedan torka någon minut. Sy fast flätan med fiskelina och synål. Synålen har en rund spets. Fäst fiskelinan på baksidan med 2 knutar. För denna fläta sys stygn i mitten på flätan. Var försiktig så du inte sticker sönder tändtråden. Om det är svårt att komma upp rätt från baksidan kan du sticka ett hål från framsidan för att sedan se var du ska sticka. Här är ett mönster på hur du kan sy. Sy minst så här tätt. Där blå prick är sticker du upp nålen från baksidan och grön prick sticker du ner från framsidan.
När du sytt hela flätan fäster du på baksidan. Stick ner i skinnet och dra igenom öglan 2 gånger. Upprepa en gång till. Klipp skinnsnodden spetsig för att göra det lättare att trä igenom renhornsknappen. Är det svårt att få igenom kan du sätta lite lim på spetsen av skinnsnodden. Renhornsknappen är mer kupad på ovansidan och plattare på undersidan. Stryk ut lim ända ut mot kanten. Låt renhornsknappen sticka upp ungefär 1-2 mm ovanför skinnet. Håll ihop tills den fastnat ordentligt. Gör likadant på andra änden, fast en ögla istället. Gör en ögla som inte är för stor, men går att trä igenom knappen. Klipp bort lite i ändarna, så här. Stryk ut ett tunt lager lim. Ta inte för mycket. Limma över hela ytan i ändarna och på resterande del undvik att få lim i kanterna och i mitten för att göra det lättare när du ska sy baksidan. Du kan limma halva armbandet först så limmet inte hinner börja torka.
Tryck ihop skinnet och justera så att flätan hamnar på mitten. Låt armbandet torka någon minut. Sy med stjärnål och falsk sentråd på baksidan av armbandet. Stjärnålen har en vass och trekantig spets, vilket gör det lättare att sy i skinnet. Gör två knutar i änden av tråden. Dra tills knuten försvinner under skinnet. Inga knutar ska synas. Sy igenom skinnsnodden och gör ett stygn på framsidan. Sy baksidan med stygn från mitten och ut. Du kan sy tätare och bredare där skinnsnodden är. Sy även något stygn djupare genom snodden. Att sy stygn genom snodden gör att den sitter fast ordentligt. Fortsätt sy till andra änden och gör ett stygn på framsidan också där.
Fäst genom att sticka ner nålen så att du kommer upp bakom ett stygn. Stick tråden runt stygnet och trä igenom öglan en gång. Stick sedan ner nålen bakom stygnet och upp hela vägen. Dra tills knuten försvinner under skinnet. Nu är armbandet klart.